Ich mach einen Kegel. Ja. Ja, komm. Ja. Und dann können wir die Okej, okay. Jag måste kalla Kristian eftersom när han öppnade min hjärna så jag inte kunde knäcka igen. Så han sa att han skulle inte kunna knäcka den. Så jag märkte att han hade bara mamma på sig. Gå, lägg igen. Bosse, jo men god. Älskar du mig? Det här är ju att han är gay. Det här är ju att han är Это Соня. А Соня на камешках, ты за эту рафаэль. Чё, мента-то я отписываю.